Det finns ingen som helst anledning att ifrågasätta vad jag står i förhållande till demokrati och mänskliga rättigheter. Lyssna och läs, Stefan Löfven. Nej. Herr talman, det är en ganska bred debatt det här, får man säga. Men med förvånansvärt stort fokus på just EU-frågor, vilket väl är positivt eftersom det just ska handla om EU-valet. Jag vill påstå att utvecklingen inom det europeiska samarbetet är oroväckande. Den är oroväckande därför att EU växer. Och det finns väldigt starka krafter över hela Europa, i synnerhet eliten i Bryssel, som vill att EU ska växa till någonting annat än det samarbete som jag tror det finns ett väldigt brett stöd för i grunden, både här i Sveriges riksdag och bland svenska väljare i största allmänhet. Men där man vill fortsätta att överföra mer och mer makt, bredda EUs kompetens i fråga efter fråga efter fråga. Jag tycker det är intressant att lyssna på debatten inför EU-valet, både den här gången och tidigare, därför att alla partier i Sverige, utom möjligen Liberalerna, tenderar att bli EU-kritiska var femte år när man ska gå till val. Och sen sitter de ändå där nere i Bryssel och röstar för fortsatt maktförskjutning till byråkraterna och andra länders politiker i Bryssel. Jag hoppas att väljarna förr eller senare ska genomskåda det här. Men det säger också någonting om hur svenska partier ser på det svenska förhållandet till EU och det europeiska samarbetet. Man förstår att svenska folket vill inte ha det här som EU-eliten strävar efter. Man vill inte ha en europeisk federal EU-stat. Svenska folket är beredda att samarbeta med andra länder i vårt närområde. Men man vill inte ha mer av överstatlighet. Man vill inte ha mer av likriktning och centralstyrning. Och det finns åtminstone ett parti i den här församlingen som tar strid mot ökad överstatlighet. Och det är Sverigedemokraterna. Tack. På Jimmy Åkessons anförande har statsminister Stefan Löfven, Ulf Kristersson, Annie Lööf, Jonas Sjöstedt, Jan Björklund och Isabella Lövin begärt replik. Ordet för replik går först till statsminister Stefan Löfven, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Ett till anförande om EU av SDs partiledare. Man vet ännu inte vad de står för egentligen. De har alltid varit emot att vi ska gå ur EU. Nu är det plötsligt varit de för att man ska nog inte gå ur, men det gäller att hålla en väldigt kritisk hållning till EU. EU innebär bland annat handel och fri rörlighet. Det är väldigt bra. Men unionen är faktiskt också en sammanslutning av demokratiska stater. Det är länder som står upp för mänskliga rättigheter, för yttrandefriheten, rättsstatens principer, fria medier, fri forskning. Och de här värdena hotas nu ett antal länder, i Polen, i Rumänien, i Ungern. Politiken kopplar greppet om medierna och universitet tvingas slå igen. Nu finns det en våg av högerextremism och högerextrema partier som vill använda EU för sina syften, inspirerade av just de här länderna. Och därför vill jag fråga Jimmie Åkesson, var står du när det gäller försvaret av demokratins principer? Och varför hindrar ditt parti EUs initiativ för att försvara unionens grundläggande värden i Polen och Ungern? Tack, Jimmie Åkesson. Herr talman, alltså, synen på vad det europeiska samarbetet ska vara för någonting, det är ju liksom det som skär igenom den svenska debatten och debatten över hela Europa. Där det finns då en elit som vill att det här samarbetet ska utvecklas ytterligare, det ska växa, det ska breddas. Med någon slags slutmål om att Sverige ska vara en liten delstat i en europeisk federation och så vidare. Och så finns det de som inte vill se en sån utveckling utan som vill ta några steg tillbaka. Som vill börja återflytta makt till de enskilda medlemsländerna istället. Och jag förstår nu att Stefan Löfven och andra som tillhör den här eliten, som vill fortsätta bygga på det här federalistiska samarbetet, känner sig hotade av ett växande missnöje med den utvecklingen. Och då tar man till den här typen av fula metoder, guilt by association-beskyllningar och så vidare. Jag vill inte vara med i det spelet överhuvudtaget. Det finns ingen som helst anledning att ifrågasätta vad jag står i förhållande till demokrati och mänskliga rättigheter. Lyssna och läs, Stefan Löfven. Tack. Statsministern.
Tack, herr talman. Jag vill inte vara med. Jimmy Åkesson är med och driver debatten. Jimmy Åkessons parti var emot att EU skulle syna vad Polen och Ungern gör. Där medias frihet begränsas, tycker Åkesson att det är rätt. Akademins frihet begränsas, domstolsväsendets frihet begränsas. Ni säger att ni vill hjälpa flyktingar på plats, men ni röstar nej till EUs stöd till Jordanien för att göra just detta. I Europaparlamentet så röstar dina partikamrater nej till just artikel 7-förfarandet mot Polen och Ungern. Ni röstar mot principen att kvinnor ska rätt till abort. Ni röstar nej till mer insyn och transparens i EUs arbete. Och ni var det enda svenska parti som inte kunde rösta för ILOs konvention mot slavarbete. Inte ens det kunde ni rösta för. Jimmy Åkesson, ditt parti står på helt fel sida vad gäller EUs grundläggande värden. Tack, Jimmy Åkesson. Ja, herr talman, särskilt slavarbete har jag slagits för hela mitt politiska liv faktiskt. Det känns oerhört angeläget. Alltså, kom igen nu, Stefan Löfven. Du kan bättre än så här. Du kan bättre, det är jag helt övertygad om. Det finns anledning att kritisera andra länder i Europa och inom EU-unionen. Absolut, jag har aldrig sagt någonting annat. Jag tycker inte att det är det minsta konstigt. Men återigen, det skär en linje här genom Europa och också i den svenska debatten kring vad är EUs kompetens? Ska EU, byråkrater och andra länders politiker i Bryssel bestämma över abortlagstiftning i europeiska länder? Nyss sa Stefan Löfven att han inte tyckte det, men nu beskyller han ändå mig för att motverka att aborträttigheter blir vad de borde vara i andra länder. Alltså, någonstans får man ju ändå, man måste ju hålla sig till någon form av hederlighet i debatten åtminstone. Sverige är inte Polen, Sverige är inte Ungern. Sverige är Sverige och det är svenska intressen jag företräder i det här valet. Tack, därmed var det replikskiftet avslutat och ordet för replik går till Ulf Kristersson, Moderaterna. Herr talman, jag tar både Sverigedemokraternas och Vänsterpartiets omsvängning om EU-frågorna på allvar. Inga ironier, inga slängar. Det är bra. Det är ett tecken på att vi nu har passerat stadiet. Är vi för eller emot medlemskapet? Sverige är medlem i EU, har skyldigheter mot EU, men vill också driva EU i rätt riktning. Allt det där är mycket bra. Då väcker frågan, vad vill Sverigedemokraterna med EU-medlemskapet? Och då undrar jag, varför är Sverigedemokraterna emot att man har gemensamma gränser? Att Frontex byggs ut så vi på allvar kan skydda EUs yttre gräns? De 10 000 gränsbevakare som skulle kunna användas när det verkligen behövs. Så att EU gör sitt för att sköta en rimlig migration medan Sverige gör vårt för svenska förhållanden. Varför är ni emot den sortens utveckling? Tack, Jimmy Åkesson. Herr talman, jag vet faktiskt inte riktigt konkret vad det är Ulf Kristersson syftar på här, men jag har ingenting i grunden emot ett gemensamt arbete för att skydda EUs yttre gräns. Det är ju tvärtom en av de kanske viktigaste uppgifterna som det europeiska samarbetet har. Av flera skäl. Dels såklart för att se till att motverka illegal migration. Dels för att säkerställa vilka och vad som tar sig in över den europeiska gränsen. Så att och det är ju också väldigt tydligt, menar jag, när man läser vår valplattform att det är en av de saker vi tycker att EU bör fokusera mer på. Sen är det möjligt att Ulf Kristersson har hittat någon omröstning i något sammanhang någonstans där vi av någon anledning inte har röstat som Ulf Kristersson. Det kan finnas många skäl till det, men då får du nästan konkretisera vad det är för att jag ska kunna svara på det. Jag har ingenting emot att vi gemensamt arbetar för att hålla den yttre gränsen gentemot övriga världen. Jag tycker det är oerhört viktigt. Tack, Ulf Kristersson. Herr talman, jag vill inte vara petimeter, men alltså, när ni röstar emot den sortens uppgifter, röstar emot de anslagen, röstar emot de beslut som ger förutsättningar för Frontex, som den gemensamma gränsmyndigheten kallas. När ni röstar emot det så kan ju det tolkas som att ni är emot den gemensamma uppgiften. Tack, Jimmy Åkesson, slutreplik. Ja, som sagt, jag vet inte, herr talman, i vilket sammanhang och vilken omröstning Ulf Kristersson syftar till. Jag har inget emot att Frontex utvecklas. Jag har ingenting emot att Frontex, eller vad det nu kan tänkas vara för någonting i framtiden som ska sköta den här uppgiften, får resurser också från oss. Tvärtom, jag tycker att en större del av EUs ekonomi och EUs gemensamma resurser bör gå till just den sortens arbete som gynnar hela EU, men som också gynnar oss.
Sen när det kommer till den yttre gränsen så är ju den är viktig. Och själva skälet till att vi fick den här gigantiska migrationskaoset 2015 hade att göra med att man inte klarade att hålla den gränsen. Då hade det ju varit väldigt bra om vi också hade fått ha våra egna gränskontroller. Våra inre gränskontroller så att säga. Det fick vi inte. Vi fick sent om sidor gå till EU och be om lov. Och sen fick vi ha det. Så att det finns ju anledning att se över både stödet för den yttre gränsen men synnerhet att skydda också vår inre gräns. Tack. Därmed var det här replikskiftet avslutat och ordet för replik går till Annie Lööf, Centerpartiet. Herr talman, det blåser kalla vindar på många håll i Europa. Och ett tydligt exempel på det är utvecklingen i Ungern. Där Viktor Orbán monterar ner öppenheten för att inskränka fri press, slå ner på människorättsorganisationer och slänga ut universitet ur landet. För mig är det som händer i Ungern uppseendeväckande och djupt allvarligt. Något som bör uppmärksammas och en utveckling som måste bekämpas. Men för Sverigedemokraterna så tycks Ungern och Viktor Orbán vara en inspirationskälla. Jimmy Åkesson skrev så sent som för ett år sedan att han inte oroas över utvecklingen i Ungern. Jimmy Åkesson själv väljer Orbán framför Angela Merkel. Och så sent som för några veckor sedan så sa Europaparlamentarikern så här på frågan om politisk förebild. Citat. Viktor Orbán. Han är precis den ledare som jag skulle vilja ha i Sverige. Slutcitat. Vad är det med Viktor Orbán? Vad är det med utvecklingen i Ungern som gör att Sverigedemokraterna ser honom som en så stor förebild och inspirationskälla? Tack, Jimmy Åkesson. Herr talman, jag känner inte igen den här beskrivningen av att Viktor Orbán eller någon annan för den delen i något annat land skulle vara en stor inspirationskälla. Däremot så tycker jag att det kan krävas lite balans i debatten ibland. Där är inte Annie Lööf expert, det är min bestämda uppfattning. Utan tvärtom, det är ganska svepande, ganska aggressiva utfall mot både mig och alla möjliga andra i alla möjliga sammanhang. Vi, som jag sa tidigare till Stefan Löfven, alltså vi är ju i Sverige nu. Det här är ju Sverige. Och vi går till val till Europaparlamentet, ska skicka svenska politiker till Europaparlamentet som ska vara där och, tycker jag, försvara Sveriges intressen gentemot övriga intressen i Europa. Motfrågan till Annie Lööf blir ju, varför är de liberala partierna i Europa så måna om att skicka mångmiljardbelopp varje år till länder som till exempel Ungern och Polen när de nu är så förhatliga och beter sig så illa som de gör? Ni stödjer ju det, ni stödjer ju EUs sociala fonder och liknande som stöttar Ungern. Till Orbáns stora glädje naturligtvis. Tack, Annie Lööf. Herr talman, ja, nu är det ju så att Centerpartiet då, driver på för att se till så att vi har sanktioner mot länder som uppenbarligen bryter mot grundläggande mänskliga fri- och rättigheter. Och sanningen är ju den att utvecklingen i Ungern borde ju skrämma alla som inte uttryckligen står för och tror på ett auktoritärt styre och en inskränkt demokrati. Organisationen Freedom House som bedömer länder utifrån ett demokratiindex säger så här, citat, Ungerns status dalade från fri till delvis fri på grund av kommande attacker på landets demokratiska institutioner. Och så fortsätter de genom att de inför begränsningar eller kontroll över oppositionen, media, religiösa grupper, akademi, icke-statliga organisationer, domstolar, asylsökande och den privata sektorn sedan 2010. Ett europeiskt land där demokratin alltså monteras ner och som är en inspiration för Sverigedemokraterna. Jag frågar igen, vad av det som räknades upp i motiveringen inspirerar Sverigedemokraterna av? Vad av det gör att Sverigedemokraternas egen Europa parlamentariker tycker att Orbán är precis den ledare hon skulle vilja ha i Sverige? Tack, slutreplik Jimmy Åkesson. Ja, talman, jag inspireras inte av någonting av det som Annie Lööf räknar upp. Ingenting. Jag tror aldrig jag antytt det heller, någonsin faktiskt. Så jag förstår faktiskt inte frågan. Jag beklagar att Annie Lööf inte svarade på min motfråga. Hon sa lite svepande att man är beredd att medverka till sanktioner mot länder som inte lever upp till mänskliga rättigheter eller någonting sånt. Det är ju inget konkret. Alltså, ja, man kan ju ta några av Ungerns miljarder. Men faktum är ju att de andra partierna, de flesta i den här församlingen, är beredda att skicka många miljarder av bland annat svenska skattepengar till bland annat Ungern årligen. För att bygga upp Ungerns sociala välfärd och liknande. Och det rimmar väldigt dåligt, Annie Lööf, med det du sen står här och säger. Jag förstår det överhuvudtaget inte. Sverigedemokraterna vill helt och hållet ta bort de där bidragen och de där fonderna. De fyller ingen som helst funktion. Svenska skattemedel behövs i Sverige.
Tack, därmed var det replikskiftet slut och ordet för replik går till Jonas Sjöstedt, Vänsterpartiet. Tack, herr talman. Jim Åkesson. EU-parlamentarikerna är mycket välavlönade, mer än i den svenska riksdagen. De har också oerhört frikostiga traktamenten. Till det kommer att varje EU-parlamentariker får en kontorsersättning på 50 000 kronor i månaden. 40 000, ursäkta, jag ska korrigera mig. Men det blir 500 000 kronor om året och det blir 2,5 miljoner kronor under mandatperioden. De här pengarna ska inte stoppas i egen ficka egentligen, men risken är att en del hamnar där. Framförallt om man gör som Sverigedemokraternas EU-parlamentariker som vägrar visa ett enda kvitto för vad de har gjort med de här pengarna. Och de säger också att om vi blir omvalda, då fortsätter vi att inte visa ett enda kvitto på de här 2,5 miljoner kronorna som man får i kontorsersättning. Varför, Jimmy Åkesson, tillåter du att dina EU-parlamentariker inte redovisar vad man använder kontorsutgifterna till? Tack, Jimmy Åkesson. Ja, herr talman, i det stora hela så är det här en gigantiskt viktig fråga naturligtvis. Det är det ju. Det avgör hela EUs framtid. Jag styr inte över dem och det är det enkla svaret. Jag tycker att vi behöver mer av transparens, både när det gäller det och när det gäller ledamöterna i den här församlingen, de förmåner man åtnjuter och hur de nyttjas och så. Och jag tror att det finns ett väldigt starkt stöd för det, både bland partierna och bland folk i allmänhet. Men jag kan inte ensamt bestämma det, utan jag har inga problem med att man ser över regelverk och liknande. Men det är ingen fråga där jag engagerar mig stort för att tvinga någon till något där jag inte kan. Jag har inget att göra i den frågan, helt enkelt. Tack, Jonas Sjöstedt. Tack, herr talman. Vänsterpartiets ledamot Malin Björk har visat kvitton hela vägen och kommer att göra det. Men när man lyssnar på Jim Åkesson här så framstår det som att han inte har något inflytande i Sverigedemokraterna. Han har liksom ingenting att säga till om hur ledamöterna gör, hur de agerar på olika sätt. Jag tror att du har fel, Jim Åkesson. Jag tror att du har ett mycket starkt inflytande i Sverigedemokraterna. Och nu skulle jag vilja höra dig säga så här. Riktat till dina kandidater. Jag förväntar er att ni skärper er. Jag förväntar er att ni visar kvitton och redovisar era miljoninkomster för kontorsutgifter. Tack. Slutreplik, Jimmy Åkesson. Ja, tack, herr talman. Jag kan säga att jag tycker det vore väldigt bra om man gjorde det. Så långt det är möjligt. Det är inte alldeles enkelt alla gånger naturligtvis. Men så långt det är möjligt så bör man göra det. Det är min bestämda uppfattning. Inte bara Sverigedemokraternas ledamöter utan alla partiers ledamöter. Och gärna från alla länder. Och gärna då för att uppnå detta inte stå här i Sveriges riksdag och tycka det. Utan kanske påverka EU för att öka öppenheten. Inte minst kring den här typen av förmåner. Jag tror att det hade varit väldigt bra. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat och ordet för replik går till Jan Björklund, Liberalerna. Varsågod. Talman, när Jimmy Åkesson ska riktigt kritisera EU så säger han att det är ett vänsterliberalt projekt eller som han skriver i sin bok ett själlöst socialliberalt arbete i Europa som pågår. Själv så beskriver han sin ideologi som att jag är övertygad nationalist. Och då är det ju så här att Europa har ju prövat både liberalismen och nationalismen historiskt vid olika epoker. Man får väl säga att liberalismen som idéströmning har dominerat de senaste 50-60 åren i Västeuropa och på senare tid i hela Europa. Och det har skapat den mest fredliga, mest demokratiska världsdelen, den världsdelen med högst levnadsstandard. Nationalismen har ju också prövats i Europas historia. Jag vill bara ställa frågan till Jimmy Åkesson. Kan Jimmy Åkesson nämna en epok i Europas historia när nationalismen har lyckats bättre än liberalismen på att skapa fred och välstånd? Tack, Jimmy Åkesson. Herr talman, jag tror det är tredje gången i rad Jan Björklund ställer den här frågan. Och jag brukar hänvisa till att till exempel det svenska folkhemmet är ett väldigt bra exempel på där förståelse för en gemensam nationell identitet i ett land och så också har lyckats skapa ett väldigt starkt välstånd. Jag tycker ibland när jag lyssnar på Jan Björklund att han drar lite för stora växlar på liberalismens betydelse. Alltså liberalismen i grunden med den liberala demokratimodellen och allt det där, det är någonting som jag också bejakar. Det gör alla här, i princip. Bejakar alla det.
Det finns ingen debatt om det överhuvudtaget. Det som vi debatterar är ju att man sen frångår den liberala demokratimodellen till förmån för identitetspolitik, till förmån för en massa annat som splittrar och skapar segregation i samhället. Jag tror på nationalism. Jag tror att varje folk i Europa har rätt att vara herrar i eget hus och behöver inte styras från Bryssel. Men vi behöver samarbeta. Tack, Jan Björklund. Herr talman, jag ställer ju frågan därför man får ju inget svar på frågan, utan det är ett svamlande runt omkring kring folkhemmet. Jag vet att folkhemmet, så som ni beskriver det, är ett socialpolitiskt ansvarstagande i Sverige, men det beskriver ju inte hur Europas länder ska samarbeta. Och det är ju där två idéer står mot varandra. Den liberala tanken om ett öppet samarbetande Europa och det som Jimmy Åkesson själv då beskriver, detta som ett skällöst socialliberalt projekt, och den nationalismen, att varje land ska sköta sig själv mera. Det står ju emot detta. Och då säger jag att de här idéerna har prövats i Europas historia. Liberalismen har lett till det högsta välståndet som människor har upplevt, till fred och demokrati. Varje gång nationalismen har tillåtits verka i många länder och tillräckligt länge i Europa, så har det lett till Europas största katastrofer. Tack. Slutreplik, Jimmy Åkesson. Herr talman, det känns som att Jan Björklund inte vet vad nationalism är för någonting. Alltså nationalism är själva grunden till att vi överhuvudtaget har några länder i Europa. Nationalismen är själva grunden till att vi har demokrati. Alltså lyckas med att införa demokrati i en stat utan att det finns en nationalistisk grund. Lycka till, säger jag. Alltså nationalism är i väldigt hög grad grunden för det Europa som vi ser idag. För de olikheter vi har, för den mångfald som finns och som vi respekterar. Det Jan Björklund här gör, det är att han talar om sin liberalism, som egentligen är någonting annat än det Europa som vi alla tycker om och bejakar. Det handlar om likriktning. Det handlar om att, som Jan Björklund är väldigt tydlig med, tycker jag, och det är bra, men man ska flytta ännu mer makt till Bryssel. Vi ska göra oss ännu mer likadana runt om i hela Europa i liberalismens namn. Jag köper inte det. Jag är nationalist därför att jag tror att varje nation i Europa har rätt att vara herrar i eget hus. Men det betyder inte att man alltid ska sköta sig själv, utan det betyder att vi ska samarbeta med utgångspunkten i fria, självständiga nationer. Tack, därmed var det replikskiftet avslutat och ordet för replik går till Isabella Lövin, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, herr talman. Ja, Jimmy Åkesson säger om och om igen att det är saker han inte känner igen. Och då är det i EU-parlamentet så att Sverigedemokraternas EU-parlamentariker har röstat gång på gång tvärs emot vad ni säger att ni vill göra. Ni vill ge mindre makt till Bryssel. I verkligheten så har man röstat för att EU ska få ta in egna skatter. Ni vill stå upp för transportarbetarna. I Bryssel så har ni skarpt läge röstat mot kortare körtider och längre vila. Ni har röstat emot klimatforskning. Mer pengar till klimatforskning, trots att det är det ni säger att ni vill göra. Ni pratar om att hjälpa på plats. Ändå så har ni röstat emot att ge lån till Jordanien för att hjälpa landet med att hantera miljoner flyktingar i Syrien. Ni vill bekämpa religiöst kvinnoförtryck, men ni röstar emot kvinnors rätt till abort i EU, med rätten till liv från befruktningsögonblicket till mänsklig rättighet är skälet till det. Kan man lita på vad SD egentligen går till val på? Tack. Jimmy Åkesson, varsågod. Tack, fru talman. Isabella Lövin gör en fint här. Det behandlas en massa saker inom ramen för EU-samarbetet eller inom ramen för den politiska överstatliga union som EU ändå är. Och det finns de som vill föra in ännu mer. Att man röstar mot någonting inom ramen för just EU betyder ju inte att man är motståndare till det. Det betyder oftast... Du räknar upp många saker här, men allra oftast så betyder det att man tycker inte att det här är något som EU ska syssla med. Utan det är någonting som varje nationellt parlament ska ägna sig åt. Och därför kan det ibland bli så att man röstar emot sådant som man kanske egentligen i grunden tycker är ganska bra. Men det är ingenting som vi ska besluta på EU-nivå. För att jag vill att det ska vara svenska väljare som bestämmer över svensk lagstiftning. Inte polska eller ungerska väljare. Och inte franska och inte italienska. Utan det ska vara svenska väljare som bestämmer i Sverige. Tack för det. Ordet går då till Isabella Lövin. Varsågod.
Ja, tack fru talman. När era ledamöter fick frågan varför de var emot stödet till Jordaniens flyktingmottagning så svarade de att de inte hinner sätta sig in i allt och därför tycker de att det är säkrast att vara kritiska mot allt. Jag tror att man som väljare ändå vill ha valuta för pengarna. Att ens företrädare ska sätta sig in i frågorna och också driva politik som man förväntar sig. Vi tar ett tydligt exempel där ni ofta brukar hänvisa till EU-nivå och det är klimatfrågan. Ni tycker inte att Sverige ska gå före och ha strängare regler eller mer ambitioner i Sverige utan ni vill flytta det till EU. Ni pratar själva mycket om forskning på klimat. Därför är det så konstigt att ni röstade emot att öka EUs ramprogram för forskning och innovation. Och ni ökade också så att man skulle ge en större andel av forskningen till just klimatforskning. Kan du förklara, Jimmie Åkesson, exakt hur tänker ni när ni hänvisar till mer klimatforskning i EU? Tack. Slutreplik. Jimmie Åkesson, varsågod. Men fru talman, apropå valuta för pengarna så är det ju ett faktum att vi redan idag skickar tiotals miljarder till Bryssel och sen får vi tillbaka ungefär en tredjedel av de pengarna. Det är ju inte att få valuta för pengarna utan det är ju att kasta pengarna i sjön. Sen går pengarna till Ungern, Polen, Bulgarien och andra EU-länder och bygga upp deras länder och deras välfärd när de behövs i Sverige eftersom människor dör i cancerköer i Sverige. Vi har äldre som blir hemlösa för att de inte har råd att bo i normal bostad och så vidare. Så att det här med valuta för pengarna tror jag att där råder det ingen tvekan om hur vi prioriterar. När det sen gäller klimatforskning så är det återigen, jag är inte detaljinsatt i vad det är. Ja, det är den omröstningen innebar. Det förstår Isabella Lövin också att det är helt omöjligt för mig att vara det. Men säkert är det så, och det läs vår budget. Vi lägger massor med pengar på energiforskning, internationella klimatinvesteringar, sånt som faktiskt ger effekt på riktigt. Det gör vi redan. Men däremot betyder inte det att vi köper Miljöpartiets landsbygdsfientliga, tillväxtfientliga klimatpolitik. Det är något helt annat. Tack för det. Och då var det replikskiftet avslutat. Och jag välkomnar.